Jag vet inte hur detta ska bli krämigt. Så nu tänkte jag smaka dem bara nu när jag står upp. Nu har jag blandat ihop allting till en deg. Jag tänker att jag ska testa den frusen. Hej och välkommen till den här videon. Som du kan se i titeln så tänkte jag i denna videon testa amerikansk mat och efterrätter. Det jag köpt är ett paket med macaroni and cheese, pop-tarts och chocolate chip cookie dough. Så jag ska alltså testa att laga mina egna macaroni and cheese, eller mac and cheese. Testa och göra chocolate chip cookies med en färdig deg så att jag inte behöver göra hela degen själv, och testa pop-tarts. Om du är exalterad på att se vad jag tycker om dessa maträtter och efterrätter så får du inte glömma att klicka på tummen upp så att jag vet att du är exalterad. Prenumerera på min kanal så att du får mina videos i ditt prenumerera-flöde, och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Men nu börjar vi med att göra macaroni and cheese. Nu är det lunchtid för mig, så då ska jag börja med att testa macaroni and cheese. Okej, här står det ju i cups, teaspoon och cup. Jag vet inte hur mycket det är i deciliter, allt det vi har, så jag får översätta det. Här har jag då en liten vatten, så det ska jag ta hela i kastrullen här. Åh, jag visste att det skulle komma överallt. Åh, herregud. Men det här är ju jättemycket vatten. Är du dum? Men det här är ju jättemycket. Så här mycket. Okej, så jag tog lite mindre än en liter för att det var nästan hela kastrullen full. Okej, nu har vattnet börjat koka och jag ska hälla i makaronerna. Jag tog 1,25 deciliter ungefär makaroner. Och nu skulle det koka i, jag kanske ska ta lite mindre, men jag har mindre, så det ska ut till 8. Ska jag ta då 4? Jag tar 4 så. Okej, nu tror jag makaronerna är klara. Ska jag hälla över det i detta dukslaget. Nu ska jag hälla i 3 deciliter mjölk i där. 1, 2, 3. Och så kan jag nu ta och titta på plattan igen. Okej, nu tänker jag att jag lägger i margarinet här. Nej, smöret. Bara i kastrullen. Jag vet inte hur detta ska bli krämigt, men på något sätt blir det väl det. Okej, nu ska jag lägga i påsen med ostsåsen. Oj. Alltså det står inte här om man ska ha det på värme eller inte. Jag tror egentligen kanske man inte ska ha det. Ja, men nu har jag det. Så nu ska jag bara blanda runt här. Och sen kommer jag tillbaka när jag ska testa det. Okej, så nu tänkte jag smaka dem bara nu när jag står upp. Det blev ingen kräm av det. Det är rent av vattnigt. Jag kan inte riktigt visa, men ja, det är väldigt vattnigt, rinnigt. Jag kan inte få det krämigt. Jag vet inte hur man ska göra det. Men det får bli lite mer som en sås istället för liksom kräm. Okej. Jag har säkert gjort fel, för att jag visste inte vad jag skulle göra, men nu smakar vi. Oh, det är jättevarmt. Oj, jag vet inte. Nej, alltså det smakar inte jättemycket. Och det var väldigt dyrt. Så jag säger så här. Ska ni ha mac and cheese så får ni se om det är någon restaurang som gör det. Så att det kanske är dyrt, men då är det värt pengarna i alla fall. Annars finns det ostsås i Sverige att köpa. Jag skulle ge det 2 av 5.
Nu tänkte jag att jag skulle testa att göra dessa chocolate chip cookies. Det står här på baksidan att man ska ha smör och ägg till. Jag har redan här lagt fram ungefär 34 gram smör. Men jag tänker inte ta hela paketet för det är väldigt mycket och jag kommer inte äta upp det. Känner att jag kan göra resten någon annan gång. Så jag ska ta halva paketet. Så jag ska ta då hälften av 64 så det blir 32. Och sen ska man också ha ett ägg till. Jag har ett ägg här men det ska jag också på något sätt ta halva ägget. Jag kollade upp hur mycket 375 Fahrenheit är i Celsius och det är 190 grader ungefär. Så jag har satt ugnen på 190 grader så den håller på att värmas upp. Jag har lagt en plåt här också. Nu ska jag då ta och öppna den här. Okej, så. Time to open it. Oj, jaha! Det är som puder! Så här ser det ut inuti. Det är såna där... Socker? Nej, chokladbitar i. Och sen är det typ som mjöl. Okej, jag vet inte hur mycket det är i denna. Ännu en gång. Så... Hur? Men det här... Det är så mycket med hälften också. Okej, jag bara häller i nu. Okej, så nu tror jag att jag har fått i hälften. Så här ser det ut. Okej, så nu ska jag ta i smöret. Och så ska jag bara gå bort till disken och ta i ett halvt ägg. Nu har jag fått i ägget och jag fick nästan i ett halvt ägg. Det är ju lite mer, men ja, gjorde så bra jag kunde. Så nu ska jag ta och vispa. Nu har jag blandat ihop allting till en deg och nu ska jag då forma det till bollar. Nu har jag format klart bollarna, så här blev det. Nu ska jag då sätta in dem i ugnen på 190 grader i 8-10 minuter. Men eftersom att jag har mindre så kan det vara så att jag ska ha mindre tid. Så jag börjar med att sätta in dem i 5 minuter. Okej, så nu är kakorna klara. Här är de. Och till det så har jag kaffe i min fina, nya, första gången jag använder den. How you doing, mugg? How you doing? För att Joey är min favoritkaraktär. Jag hade dem i ugnen mycket längre än vad det såg att man skulle ha den. Jag tror jag hade dem i... nästan 12-13 minuter. Okej. Okay. Har du i dem för länge? Man ska inte ha i dem så länge som jag har dem i. De blev för hårda. Jag glömde helt bort att dessa kakorna ska vara mjuka. För jag tog faktiskt ut dem en gång och så bara... Så då tog jag in dem igen. Jag tror jag bara skulle ta ut dem den gången. Och sen också... De är extremt söta. Jag känner knappt chokladsmaken för det är så stark annan smak med sött. Jag tycker de var goda. Men jag är inte längre så himla glad för så söta grejer. De var lite väl söta. Så jag skulle ge dem 4 av 5. De var ändå väldigt goda. Jag skulle göra om dem igen med det jag har kvar. Jag kommer äta upp dem, men de var lite väl söta för min smak. Nu går vi vidare till det sista testet. Nu för det sista testet jag ska göra så ska jag testa Pop-Tarts.
Jag köpte Pop-Tarts Frosted Cookies and Cream för att jag älskar cookies and cream. Jag tänker att jag ska testa den frusen för att jag älskar glass. Och jag tror att det för mig kommer jag tycka att det är godast när det är fruset. Så nu ska jag lägga in denna frysen och sen om 20 minuter, en halvtimme, kommer jag tillbaka och testar denna. Okej, så nu ska jag lägga in den i min frys som är här bakom mig. Så jag lägger den bara där vi har annan glass. Och så ska jag ta min telefon nu. Okej, så nu tänker jag att jag ska sätta ett alarm på 20 minuter så att jag inte glömmer bort den. Hi Siri. Set an alarm for 20 minutes. No. Nu tänker jag att jag ska sätta en timer på 20 minuter så att jag inte glömmer bort den. För alltså, jag borde väl inte göra det, men man vet ju inte, så jag ska sätta en timer på 20 minuter. Hi Siri, put a timer on 20 minutes. Okay, your timer is set for 20 minutes. Okej, så nu är jag tillbaka. Nu har min Pop-Tarts varit inne i frysen i, ja men typ en halvtimme. Jag har en vattenflaska här med vatten till. Okej, så nu ska jag öppna den. Okej, nu är det dags för taste test. Oj. Denna får av mig 3 av 5 för att den är inte kall. Men den går att äta, absolut. Jag kommer kunna äta upp den. Men det smakar inte som jag förväntade mig. Det smakar inte som cookies and cream som det står på boxen. Så 3 av 5. Jag skulle rekommendera att ni, om ni ska testa Pop-Tarts, att ni tar någon annan smak än cookies and cream. Även om ni gillar cookies and cream väldigt mycket, för det gör jag. Men jag tycker verkligen inte att det smakar som det är. Så jag rekommenderar att testa en annan. Den är säkert jättegod. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det, får du inte glömma att klicka på tummen upp så att jag vet att du tyckte om denna videon, om du inte redan har gjort det. Prenumerera på min kanal så att mina videos kommer i ditt prenumererarflöde, vilket hjälper dig att inte missa mina videos. Och klicka på klockan så att du får notis också när jag släpper en ny video, vilket du även inte vill missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.